temat för hela dagen är ju ett Sverige som håller samman. Men sen så såklart, precis som ministerns anförande, så blir ju ett fokus på de här ganska stor utsträckning på de här uppdragen som Studieförbundet och folkhögskolan nu har fått med anledning av de utmaningar som Sverige står inför och har stått inför de senaste åren. Och det vi inte minst vill försöka göra den här dagen är ju på något sätt bli lite kloka på, okej, men vad kan vi göra sedan utav det? Men min uppmaning är att vi hjälps åt att hålla ordning på de här begreppen, så att man får gärna förklara om man säger en sak som studiemotiverande folkhögskolkurs. Vad betyder det för någonting? Men då man tittar på studieförbunden så är det då både svenska från dag ett och det som kallas för vardagssvenska som är sådana uppdrag som har kommit till. Och folkhögskolorna har då både etableringskurs, det som kallas för studiemotiverande folkhögskolkurs, och svenska från dag ett. Men vi ska börja här närmast hos Kerstin. För du företräder då intresseorganisationen och du har dessutom tagit med dig en egen bild. Bild, precis. Där är siffrorna från 2016. Alltså 90 000 unika deltagare deltog i svenska från dag ett. 23 000 i vardagssvenska. Och i då svenska från dag ett så var det i snitt 35 timmar per deltagare. Och den här verksamheten ägde rum i hela 266 av landets kommuner. Det är ganska imponerande siffror som också ministern var inne på. Men det här är ju då 2016. Ja, verkligen. Och det här är ju fokus på språk som vi har varit inne på. Men det är ju också körverksamheten. Det är fullt med eldsjälar i hela landet som har sett till att den här verksamheten har kunnat äkta rum. Tänkte du säga en fråga? Nej, jag bara hummade, förlåt. Ja. Ja, håller med om att det är eldsjälar i landet. Man jobbar mycket på olika sätt för att nå målgruppen. Det handlar om att nå de som bor i eget boende. Det handlar om att nå de som bor på anläggningsboenden. Det handlar om att få de som bor på ett anläggningsboende att komma därifrån och till en tätort eller någonting annat. Se nya saker, möta nya människor. Det är en väldigt värdefull verksamhet både för ledare och deltagare som många är väldigt stolta över att få vara en del av. Och den här verksamheten började 2015 väldigt snabbt. Tack vare en befintlig infrastruktur i alla kommuner i Sverige så kan man ju ha den här asylverksamheten också i 266 kommuner. Just. Jag kan bara ge ett ytterligare vittnesmål om att det verkligen också märks. Det går ju inte en vecka i våra tidningar i Dalarna utan att de här verksamheten letar sig in på olika sätt i det som är den allmänna nyhetsrapporteringen. Och det är verkligen en beundransvärd insats. Solveig, när du och jag talades vid så beskrev du hur de här uppdragen har liksom både ingett ny energi till Bilda, men också att det har bidragit med en större känsla av mening på något sätt. Och jag tänkte verkligen på det efter att det var en fin beskrivning, och särskilt besjälad var du när du pratade om något som kallas för kulturkompis. Kan du inte berätta lite för gänget här vad det är för någonting? Väldigt gärna. Kulturkompis, make friends through culture. 2015 då, som vi hörde av Anna och många, så var det ju väldigt många som funderade på vad kan vi göra nu inom folkbildningen. Och då var det några medarbetare på Bilda i Stockholm som tänkte så här, vad tycker vi om att göra när vi hänger? Jo, men vi gillar ju att gå på kulturaktiviteter, teater, musik och så vidare. Och ni vet, vi är väldigt föreningsberoende i Sverige och vill gärna veta vi vill göra något, men hur liksom, får vi till det där? De jobbade vidare med den här idén och började höra lite grann med kulturaktörer i Stockholm och fick ett väldigt stort intresse som de nog inte riktigt hade väntat sig. Så många ville vara med och ge fribiljetter till det här, och det har då utvecklats och paketerats. Så idag finns det något detta kulturkompis på 9 platser, 9 städer i Sverige, och det växer och växer. Och det går ut på att etablerade svenskar och asylsökande eller nyanlända möts i en studiecirkel. Och sen så går man då på 3 olika kulturaktiviteter tillsammans. Och sen så möts man över en kopp te eller kaffe. Och så får man några samtalsfrågor att prata om, alltså som är lite mer generella. Och så umgås man och så lär man känna varandra mer på
lika villkor. När jag lyssnade på Matilda som var initiativtagare så sa hon så det är kompis som är liksom nyckelordet. Kulturen det är metoden. Men här handlar det om att vara vänner och här handlar det om en långsiktig integration. Och jag tycker det här är jättehäftigt. Konst och kultur är vårt universella språk, skriver vi på hemsidan. Genom gemensamma kulturupplevelser tror vi att spännande möten, samtal och relationer kan uppstå. Så Kulturkompis finns nu från Umeå i norra Sverige och ner till Malmö. Och det startar på många nya städer hela tiden. Väldigt roligt. Kulturkompis.nu kan ni läsa mer. Det är säkert många här inne som skulle kunna tänka sig att bli kulturkompis i alla fall. Det känns väldigt lockande. Det finns säkert många i salen som kan tänka sig att bli en kulturkompis. Det tror jag med. Och nu är det väldigt många etablerade svenskar som står i kö för att här är en chans att på ett naturligt sätt göra något bra. Så det finns ett jätteintresse. Jag la några sådana här lappar där ute. Jag vet inte om den är slut. Annars så kontakta Bilda. Men det är ju en fin beskrivning just för det här med att kombinera med kulturen som verktyg för att uppnå större mål har ju verkligen legat i studieförbundens DNA och folkbildningen som helhet. Vi ska vända oss till Peter. Du arbetar ju framför allt då med, på den vackra folkhögskolan i Skåne med detta som kallas för studiemotiverande folkhögskolekurser. Mm. Och du hade när vi talades vid ett väldigt intressant resonemang om hur det här hade en så tydlig koppling till både demokrati och inkludering. Vill du dela med dig om det? Alltså vi tillsammans med våra kollegor på andra folkhögskolor jobbar med den här utbildningen studiemotiverande folkhögskolekurs som är en 3 månaders utbildning motivationshöjande med syftet att gå vidare sen till arbete eller studier eller arbete. Och det är ju såklart en fråga som massor av organisationer jobbar med redan och företag jobbar med och massor av projekt jobbar med redan. Och där kan man då titta på vad är det man gör, för jag menar alla jobbar med den här frågan, målgrupperna ökar, vi vet att de finns. Och det vi tycker är intressant att titta på det är kanske att alla jobbar ungefär med samma fråga. Vadet är samma, varför är samma. Så det som skiljer sig kanske är hur vi väljer att göra det. Och då kommer vi in på det du är inne på. Vi tror ju att det handlar egentligen om grunden om motivationsarbete. Och grunden till nästan allt motivationsarbete är ju bemötande, syfte och delaktighet. Och det är det som är vårt hur. Det är så vi väljer att arbeta. Det är väldigt fungerande både för individerna och det har varit väldigt fungerande för beställaren. Bemötande på det sättet, alltså grundläggande demokratiska värderingar som genomsyrar hela folkbildningen. Vi möter personer precis där de är, vi har hört det innan också. Möt individen där de är. Möt inte målgrupper, möt personer. Och jag tror det är också viktigt att man inte alltid känner att man är en målgrupp, utan man är en person och man förtjänar att bli bemött på det sättet. Sen så syftet det här att det är tydligt varför man gör det man gör, att man vågar vara tydlig mot dem man arbetar med, att vi väljer att göra så här och detta är anledningen till att vi gör det. Och sen delaktigheten, att man faktiskt är med och äger sina egna frågor. Man är med och skapar sina mål, realistiska mål, man är med och skapar genomförande planer som känns genomförbara helt enkelt. Och att man hela tiden är med och äger sin egen fråga, äger sig det här. Och den absoluta styrkan som jag skulle vilja lyfta fram med folkhögskolan är ju att det är en sån mångfacetterad verksamhet. Där det är så många människor med olika intressen, olika bakgrunder, olika kulturer. Och det gör också att det är en miljö där alla får lov att passa in. Alla människor är tillåtna att delta i folkhögskolans värld. Och folkbildningen för den delen. Och det gör också att man helt plötsligt får möjlighet att befinna sig i ett sammanhang under de här kurserna som man kanske inte känner igen sedan tidigare. Ett sammanhang som är nytt. Vilket också gör att man börjar skapa ett nytt tänk. Man börjar tänka, vad skulle jag kunna göra? Hur skulle jag kunna påverka min egen situation? Och det gör ju också att du helt plötsligt blir den personen som har huvudrollen i ditt liv. Mm. En jätteutmaning är ju att motivera till studier. Vi hörde här innan, vi vet ju alla att gymnasiebetyg framförallt ökar ju möjligheten till arbete väldigt mycket. Och när man möter just unga människor som precis har avbrutit sina studier så är det kanske inte det lättaste att säga, nu ska vi plugga. Det är kanske inte det de är mest lockade för. Och lite slarvigt brukar vi säga att man har misslyckats med det. Men vi kanske skulle tänka lite på de begrepp vi använder. Kan inte säga att de har misslyckats med sina studier. Utan de har skaffat en erfarenhet av hur de inte bör göra. Och där kan vi gå in och arbeta med hur skulle du kunna ta nytta av den erfarenheten. Och hur skulle du kunna göra för att få det att fungera. Och där har vi ju styrkan att ganska enkel tanke egentligen. Gör mindre av det som inte fungerar och gör mer av det som fungerar. Det är ytterligare en sån här sak, det här med möjligheten till en andra chans som ju verkligen har varit kring vilket folkhögskolorna som har byggt sig kring hela resan.
Williams, du arbetar ju då, är biträdande rektor på Eskilstuna folkhögskola, och jag vet att ni har ju också mycket verksamhet när det gäller studiemotiverande folkhögskolekurser. Det stämmer. Men jag tänkte, du kanske ändå kan börja med att beskriva lite av dina och era erfarenheter av det här med yrkeskurser. Och du hade också en oroväckande observation som du förmedlade till mig i alla fall när vi talades vid också på det området. Ja, det stämmer. Williams Pereira heter jag, kommer från Eskilstuna folkhögskola. Jag kan nämna att för det första tack Gabriel och alla för att jag har fått möjlighet att komma hit och presentera vår verksamhet. Eskilstuna folkhögskolan är en så kallad landstingsfolkhögskola. Och landstinget Sörmland har bestämt sig att vi ska bli Sveriges friskaste län 2025. En del i det arbetet är bland annat våra två folkhögskolor där vi arbetar med kultur och bildning som ett sätt att främja eller göra ett hälsofrämjande arbete. Och jag tror att det är det handlar, det här är frågan som du och jag pratade om igår och som jag har observerat väldigt mycket. Den ena är studiemotiverande folkhögskolekurs, som även vi har den. Och yrkeskursen som på något sätt visar samma tendens. Den ena när det gäller studiemotiverande kursen är att vi får en tendens där fler och fler studerande söker till allmän kurs och vill stanna på skolan, något som är väldigt glädjande. Jag vet inte om jag kan prata för alla folkhögskolor, men jag tror att jag kan prata för många folkhögskolor där verkligen går upp antal sökande. De här unga vuxna vill studera. De vill få, om vi nu pratar om chanser eller andra chanser, så vill de få alla möjliga chanser att kunna göra någonting av sina liv. Vi ser en tendens där fler och fler vill söka platser. Jag kan till exempel nämna att för första gången när vi hade senaste kursen som avslutades i december, så ville samtliga 14 deltagare som påbörjade SMF:en gå vidare på folkhögskola. Alltså 100-procentig ansökning. Och det är verkligen, verkligen bra, så tycker jag själv. Och det kan ju säga att det enda möjligheten vi hade för att få erbjuda dem en plats, för vi hade inga platser, det var att vi blev tilldelade extra platser. Och där kommer hur betydelsefullt är att vi får på något sätt ökade medel eller ökade antal studieplatser. Det var det enda chansen att kunna få en plats nu i januari. Så de här 16 eller 14 som påbörjade SMFN senast har kunnat påbörja allmän kurs. Det ser ut som att den tendensen håller i sig. Det är fler och fler som vill, och jag tror att det handlar om att göra med självklart det vi erbjuder på folkhögskolorna till de här personerna. Den andra biten med yrkesutbildning. Vi har bestämt oss på Eskilstuna folkhögskolan att starta en yrkesutbildning med inriktning elev- och lärarassistent. Och viktigast för det här, precis som alla andra våra kurser, är samverkan. Och där vill jag verkligen slå för att samverkan är kanske den avgörande delen för att vi ska kunna lyckas. Det här är inte ett arbete som bara vi kan göra. Vi kan göra bara om vi lyckas samverka med flera andra partner. För oss har Arbetsförmedlingen varit kanske den viktigaste samarbetspartner. Tyvärr vet jag att för många folkhögskolor fungerar inte det samarbetet. Anvisningsdelen fungerar inte, och därför kan de inte starta antingen etablering, SMF eller yrkeskurser. Jag vet inte om ni känner igen det jag berättar. Ni känner igen det. Jag har kontakt med tre folkhögskolor som vill starta yrkeskurser, men de kan inte starta eller de har svårigheter just på grund av de har svårigheter med anvisningar från Arbetsförmedlingen. Och det är verkligen tråkigt om det, som med tanke på att man vill göra någonting. Vår yrkeskurs, vi har tagit, jag hade en bra kontakt med Arbetsförmedlingen där vi har sagt att jag till 25 platser ville jag skulle anvisa minst 50 personer som vi kunde intervjua och välja vilka som skulle bli erbjudna en plats. De anvisade 75 personer till 25 platser, och det är suveränt. Alltså. Så vi intervjuade varenda en som sökte till den här utbildningen. Men det räcker inte. Det räcker inte, tycker jag, eller tyckte vi, att vi får en bra relation med en anvisande partner. För oss var det också viktigt att samverka med en mottagande partner. Vad kommer att hända i framtiden för dessa personer? Det är jätteviktigt. Och här var arbetsgivaren, eller framtida arbetsgivaren, jag får uttrycka så, mycket viktigt. Och
Vi har haft Eskilstuna utbildningsförvaltningen med oss från dag ett, som kommer att bli också förmodligen framtida arbetsgivare. Och det innebär också att vi har kunnat erbjuda till den här utbildningen praktikplatser från dag ett också. Så den här utbildningen är 50% i praktik, 50% teoretisk utbildning. De tendenserna också som man kan se är att både på SMF men också i den här utbildningen är att vi ser en utökad, väldigt markant utökad av psykisk ohälsa som kommer fram mer och mer. Jag vet inte också om ni kan känna igen det i era respektive kurser. Och det visar sig att för oss är det en utmaning, för att vi var inte kanske vi var inte så bara förberedda på att det skulle bli så. Psykisk ohälsa ökar. De speciella behov ökar väldigt mycket. Så jag tror inte mycket på att det handlar om att de här unga vuxna har misslyckats tidigare. Det handlar mer om att de har inte fått de förutsättningar de har behövt för att kunna lyckas. Jag skulle vilja påstå att vi kan erbjuda en stor del, men vi behöver också väldigt mycket stöd i de här bitarna. En annan del som tänkte på yrkeskursen är att av de här 25 platser vi har så har vi 12 stycken utlandsfödda som kommer med färdiga examen när det gäller, de har lärarexamen från sina hemländer. 4 av dem som vi har i vår nuvarande kurs, de har till och med validerat det. Så de skulle kunna jobba i vilken skola som helst från och med idag, men de får ingen jobb. Och det här har att göra med att de har suttit hemma och i åratal, jag menar för mig åratal är över 2 år, de har suttit väldigt länge utan att lära sig svenska, eller så har det gått väldigt långsamt. Nu gjorde Arbetsförmedlingen i Eskilstuna ett väldigt bra sammanfattning på och kartläggning på vilka som hade någon typ av utbildning. Så de har vi tagit. Mycket bra, men också oroväckande att det sitter människor samtidigt som du skriks efter lärare ute på våra skolor. Precis. Kerstin, jag har noterat här febrilt sånt som jag tror mig se är gemensamma framgångsfaktorer i det här. Men innan jag ska summera dem, men Kerstin, eller förlåt, Solveig, jag vet att du hade en till liten en blick in i er verksamhet som du kunde förmedla. Ja, vill du göra med den? Ja. Oj, jag vet svårt hur mycket jag ska läsa. Alltså det är en ledare som har skrivit dagbok, en ledare från Vardagssvenska som har tyckt att det här varit fantastiskt spännande. Så lyssna nu på en berättelse från en Vardagssvenska grupp. Flera i gruppen har nu fått berätta om sig själva. En enkel presentation av familjen och vilket yrke de hade i sitt hemland. Detta har öppnat upp för fler samtal om hemlandet. Nu visar de förtroende för oss genom att i förra veckan berätta om kriget och den ständiga rädslan. Hur deras hem blev förstörda, sin flyktväg i gummibåt över havet. Vi har svårt att föreställa oss att det vi ser på tv sker nu. Mitt i det svåra uttrycktes dock hopp. En kvinna såg det som balsam när familjen klarat sig och kom till Sverige för första gången förra vintern. Marken och träden var helt täckta av snö, som en rening efter att man lämnat bakom sig av hemmets hemska förstörelse. Men det talar också om allt som har kommit i fatt dem. När de inte har något att göra på asylboendet. Det är deprimerande för dem när livet bara är en lång väntan, tankar och bilder som påminner. Därför är språkkursen en så viktig oas mitt i detta här som de befinner sig. Vi grät en stund, sen bröt vi detta samtal. Och så hoppar jag lite. Det går lite långsammare framåt i boken nu än jag planerat. Men det känns viktigt att stanna upp och öva, repetera och ge svar på frågor. Framåt går det absolut för alla. Vi har nu 10 i gruppen. Det märks nu en större skillnad mellan de som inte har så lång skolbakgrund och de 3 som har gått på universitetet. Jag hörde ett bättre flyt i textläsningen. Till exempel så gjorde de en jättebra dialog med ett bra uttal och de kan samtala lite mer på svenska nu. Jag försöker dock bara att prata svenska i lektionen. Ibland lyckas det väl, men ibland halkar även jag in på engelskan. Det jag verkligen uppskattade förra veckan var att 2 kvinnor som bara har grundskola hade skrivit en berättelse om sig själva och framförde sin presentation mycket bra i gruppen. Jag väntar på att få höra fler berättelser.
Tack så mycket, Solveig. Jag tänkte som så här, jag har noterat några saker här som jag bedömer är det som är det huvudsakliga poängen när det gäller liksom de här framgångsfaktorerna, vad som kännetecknar de här exemplen och vad som vi då som helhet kan ta med oss. Så jag läser upp dem och sen så går vi ett varv i samma riktning igen, så får ni kommentera och gärna lägga till då. Men om vi börjar hos Kerstin, så det är nog tydligt att det här perspektivet med att det finns studieförbund och folkhögskolor finns över hela landet är helt avgörande. Det var ju också ministern inne på i sitt anförande, att det är därför någonstans som man vänder sig till folkbildningsorganisationer och inte till andra typer av parter som tänkbart skulle kunna komma in på de här platserna istället. Solveig, du, när du beskriver så ser jag verkligen den här bilden av att det relaterar åter till det som är folkbildningens rötter på det här sätt. Och du beskrev också när vi talades vid i förra veckan om det här med hur det är en känsla av mening. Och det är en väldigt stark bild tycker jag. Peter, du var inne på det här med en andra chans och att det finns en möjlighet att ta att helt enkelt ta någonting som du också har legat i liksom folkhögskolans DNA hela vägen och att använda det i det här sammanhanget. Och sen så Williams, det här med samarbete med andra aktörer och då både ett perspektiv, inte bara att vara en tillgänglig part för de som anvisar, för det är klart att myndigheterna är väldigt glada av att liksom få liksom placera människor någonstans, men ändå att det finns liksom en tydlig att folkbildning någonstans också ska vara en resa för individen. Precis. Som går vidare till någonting. Precis. Annat. Lägg gärna till detta och kommentera. Vad ser ni annars för, och ni får också gärna, om ni inte kommer på något ytterligare, så här, vad skulle ni ge för råd till de människorna och era kollegor här i salen som du helt enkelt ikväll reser tillbaka och fortsätter i den här verksamheten? För det är ju så, det tar ju inte slut, utan utmaningarna har ju i stor utsträckning bara börjat. Jag kan börja. Jo, men man, studieförbunden och folkhögskolan möter ju deltagarna. Både att man ser vilka behov de har, och det kan man också föra vidare till offentliga instanser. Så man är bryggan mellan där, tror jag är väldigt viktigt att ta tillvara. Också den kunskapen finns, kan lätt gå. Jag hör om problemet med stora omflyttningar, att anläggningsboenden stängs och från en dag till en annan människor flyttas. Då om studieförbunden har ju den också kontakten med andra studieförbund till den regionen där de flyttas. Att man kan ha det kontaktnätet och se till, kan vi möta deltagarna här nu när de kommer till ett nytt ställe? Så står vi redo med studiecirklar redan från första början. Så det är viktigt att ha den kunskapen också från Migrationsverket, att man liksom sprider informationen som finns. Mm. Bra, tack. Solveig. Jag började jobba med de här frågorna i höstas. Så det som jag tycker var så häftigt också, det är ju att möta alla studieförbund. Vi har haft täta telefonsamtal och fysiska möten, alla. Och vi jobbar ju både olika men väldigt lika. Och hitta varandra i det här tycker jag på ett häftigt sätt. Och det som vi säger ofta, det är ju just att hur kunde vi vara så snabba? Alltså vilket nätverk som finns tillsammans på olika sätt. Bildar ju en organisation med väldigt mycket, många medlemsorganisationer. Där det finns ett stort nätverk, och det har ju vi upplevt ett enormt intresse från våra medlemsorganisationer, kyrkor och andra organisationer som bara liksom står beredda och har massor med volontärer redo att liksom jobba med det här. Och det vi då har fått fokusera mycket på ledarutbildning. Jag menar, det är inte så självklart att börja jobba som ledare med ett andra språk. Så. Men ledarutbildning har varit viktigt. Bra studiematerial, och både ledarmaterial och deltagarmaterial. Och stötta. Så det jag skulle vilja säga till oss alla, håll hoppet levande. Alltså, det är så mycket som pratar om oro eller många krafter. Jag blev uppringd i en intervju och de frågade, vad säger du nu om all den oro som Sverige upplever? Mm. Jag tycker vi ska fokusera på hopp också. Alltså det är klart att det är mycket som är svårt, men jag ser enormt många positiva och goda krafter. Mm. Och det jag skulle vilja säga till regeringen, och tappa inte folkbildningen när det gäller etableringsverksamheten. Mm. För nu märker vi en stor skillnad. Att det är inte lika många asylsökande, boenden läggs ner och så. Men vi behöver också resurser för att finnas med, tror jag. På vilket sätt vet vi inte riktigt, men att ändå finnas i etableringsverksamheten. Tack, Solveig. Varsågod. SMF är fantastiskt bra.
Folkhögskolan gör ett jättejobb med SMF:erna och möter den här målgruppen på ett väldigt bra sätt. Och ändå så är det väldigt många platser som vi var inne på här inne också som inte utnyttjas. Jag tror förra året så skickade man tillbaka ungefär 40% av platserna som inte användes. Samtidigt så möter jag, kanske inte varje dag men i alla fall varje vecka, arbetsförmedlare och deltagare som är jättenöjda med insatsen som säger att det här är en otroligt bra insats både om man vill studera men även för de som söker vägar ut i arbetslivet. Så då måste man ställa sig frågan varför de inte används bättre, och där krävs nog en bättre systematik. Så rådet är väl till mina kollegor på folkhögskolan att vi helt enkelt får kraftsamla för att fortsätta jobba för att ännu mer implementera SMF:en som en viktig del i arbetet med de här målgrupperna. Och så skulle jag också vilja säga att om vi inte gör det, om vi inte arbetar och implementerar dem bättre, så blir det också så att vi som skolor inte kan bygga ordentliga organisationer kring det. Och de allra flesta som jobbar här eller som brukar säga att man är lite trött på den här projektsjukdomen. Man startar projekt hela tiden som sen bara faller ut. Och risken är också att det blir samma sak här. Att all kunskap och all upparbetad erfarenhet försvinner när personalen försvinner i den här projektverksamheten. Och SMF:en är för bra för att förtjäna ett sånt öde. Så. Tack. William. Ja, det var en jättestort svår fråga. Och det är många formuleringar som går i huvudet. Alltså, men efter att jag har lyssnat på era tankar. Jag tänkte på, jag ska inte prata ekonomi för jag tror att det framkommer klart och tydligt att folkbildningen överhuvudtaget behöver en förstärkning när det gäller den ekonomiska biten. Jag tror att det behöver inte vi diskutera. Mm. Det är den ena. Och den förstärkningen måste ske antingen i form av att utöka ett antal platser som är långsiktiga eller nya folkhögskolor. Den ena eller den andra, eller både och till exempel. Men också att jag märkte att jag hörde frågan till Anna som ställdes kring olika andra samarbetspartner som Migrationsverket till exempel, att det ska det fungera på inom folkbildningen så måste det fungera med de som anvisar människor till oss också. Men jag tänkte att Arbetsförmedlingen för oss är en väldigt viktigt samarbetspartner, och det är viktigt att de får också en centrala tydliga direktiv om vad som gäller och på vilket sätt de ska stötta oss i vårt arbete. Så det spelar ingen roll hur mycket vi vill göra ett arbete. Får vi inga stöd så kan vi inte genomföra det arbetet. Det är väldigt tydligt den biten också. Men jag tänkte att det vilar ett ansvar på oss också att kunna söka det stödet. Jag själv har nästan stalkat vår chef på Arbetsförmedlingen, så jag har varit på alla möten. Jag har tagit honom åt sidan. När det inte fungerade med etableringen med SMF:en så såg vi till att bjuda in till oss, till folkhögskolan, både chefer i olika avdelningar på Arbetsförmedlingen, men jag bjuder in också handläggarna i olika omgångar. Sen får jag veta att Arbetsförmedlingen har en ganska stor omsättning av personal. Då innebär det att kontinuerligt måste vi bjuda hela tiden för att informera. För det är faktiskt så att många inom Arbetsförmedlingen inte vet hur folkhögskolan fungerar eller vad det är. Så det bästa sättet är att folkbilda varandra också i den perspektivet och inte ge upp. Jag tror att samverkan vill jag verkligen slå ett ord för. Det är kanske det avgörande faktor för att vi ska kunna lyckas i vårt uppdrag. Men jag vill avsluta med en annan grej för min del också. Det är att Anna nämnde, jag tyckte det var jättefint sagt, att vi ska ha höga och kärleksfulla förväntningar på våra deltagare. Samma sak ska vi ha höga och kärleksfulla förväntningar mot oss själva. Men viktigast av allt är, och jag tror att den framgångsfaktorn för oss är den kärleksrelation vi har till vårt arbete. Jag tror att det är den som gör att vi lyckas. Får jag lägga till länge? Jo, det är verkligen, jag håller helt med. Och just ta tillvara på den här, det som har byggts upp, alla de här ledarna som finns, det är liksom lokalerna som har, materialen som har tagits fram, att allt det tas vidare. För det är ju faktiskt så att bara i år så har ju anslaget till studieförbunden minskat med 100 miljoner för den här verksamheten. Det är ju inte kanske det vi behöver just nu. Så det är mitt medskick att se över finansieringen och också att långsiktigt se det här som en viktig verksamhet. Också etableringen, att det här borde vara precis svenska och svenska från dag ett och vardagssvenska borde också användas till de som har uppehållstillstånd. För i väntan på SFI, som komplement till SFI för att få prata mer svenska. Vi ska tacka de medverkande med en applåd.